Välkomna till EFN Råvaror. Året börjar gå mot sitt slut och vi kan börja summera ett händelserikt råvaruår med stort fokus på geopolitik och ständiga prisrekord bland ädelmetallerna inte minst. Jag heter Anna Stjernqvist, med mig Gabriel Mellqvist. Ett stökigt år på många vis får man väl säga, men vad säger du? Kan man ge någon sammanvägd bild av hur det har gått för råvaror? Om man tänker bort energi, om man tänker bort oljepriser, så har det ju varit ett fantastiskt år för många råvaror. Inte minst för ädelmetaller, guld, silver, palladium och sånt som rusat otroligt mycket. Så ett väldigt händelserikt år, helt klart. Och koppar? Och koppar upp 30% i år ändå. Väldigt starkt. Just idag, när vi ses den 15 december, så är det en dag av återhämtning. Kopparpriserna är upp 1,7% i London efter en AI-driven orosrush i fredags som liksom drabbade både börs och den här typen av råvaror. Men stort fokus på geopolitik, eller hur? Och ädelmetallerna som sagt. Ja, och trots att vi pratar så mycket om geopolitik och krig och elände, inte minst i Mellanöstern, så har oljepriserna faktiskt backat mellan 18 och 20% i år. Idag är de tillbaka lite grann på samma dynamik, samma återhämtning som i fredags. Fat Brentolja kostar $60 lite drygt, men det har inte varit ett starkt år för den här typen av råvaror trots geopolitiken. Nej. Men desto bättre resa för silver, inte minst gått urstarkt den senaste månaden bara, får man väl säga. Har slagit ständiga rekord. Vi var oroliga när silver gick över $50 som har varit en historisk barriär eller en motståndsnivå. Sedan dess har det slagit oss med häpnad gång på gång. Ja, handlas nu för runt $64 och det finns bedömare som räknar med priser på upp mot $100 nästa år. Jag har pratat med Rona O'Connell på StoneX som tidigare medverkat här i EFN Råvaror. Hon står fast vid att det kan komma en krasch. It's frustrating. I think it's overdone. Silver has a history of volatility, and as and when this move ends, you may well find that it could come clattering down with quite a thump, because that's what it normally does. I may have said to you before that I tend to describe it as Cinderella, because it does nothing for a long time, then it comes to the party and captures everybody's attention, but when midnight strikes, just like Cinderella, she leaves very, very quickly, much more quickly than the time it took her to arrive. And I wouldn't be surprised if that happens again here. Fundamentally, it's almost impossible to ascribe a reasonable price to it because only 21%, give or take, of silver supply at any one time actually comes from primary silver mines, which have a cost of production that you can attribute to silver itself. Everything else is either a byproduct of various base metal or gold mines, plus, of course, industrial scrap. So unlike something like, platinum or copper or nickel or any industrial metal, you can't say that X dollars per ounce is the price below which some production will go out of business, because it just doesn't work like that. So prices are dictated very much by demand activity. Mycket som är intressant att ta fasta på där. Jag gillar Askungen-referensen som vi hört förut. Så frånvarande länge kommer och försvinner lika fort. Och det är klart, efter en sån här parabolisk uppgång så kan ju nedgången bli väldigt tvärt också. Hon har ju pratat om det förut. Det säger också något intressant om hur svårt det är lätt att se en bubbla, eller det är lätt att häpnas av en kraftig prisrörelse, men det är väldigt svårt att avgöra när det kommer att vända. Verkligen. Men spännande också att bara drygt 20% av utbudet kommer från rena silvergruvor. Att det gör det svårare att spå hur utbudet ser ut och priserna. Sen som en råvara där vi sällan pratar om produktionen. Vi pratar om efterfråganssidan väldigt mycket mer, och det är väl en stor och snabbt växande efterfrågan som har drivit den här uppgången i alla fall. Vi kan väl lyssna vidare. Ett annat intressant perspektiv tycker jag var att priserna faktiskt inte är på rekordnivåer om man rensar för inflation. It's not a record high price if you factor in inflation. If you do it that way, then the $50 per ounce that was posted on the 21st of January 1980 actually translates into something higher than $100 per ounce in 2025 dollars. So unlike gold, which has posted a lot of records in real terms, silver hasn't. But please don't interpret that as saying that I think it's going to above $100, because I don't think it is, but then I didn't think it was going to go above 50 either.
Hon resonerade också om vad som kommer vara avhängande för silverpriserna framöver, däribland guld och geopolitik. I really do think $60 is overblown. I think probably the key to this is going to be the gold price. And the key to that, I think, is going to be, well, there's lots of different things, but I think probably the most important thing to look for is hopefully going to be in January when we see the outcome from the Supreme Court in the Lisa Cook case. And you'll remember that she is the Fed governor that President Trump wants to fire on the basis of an allegation of tax impropriety. So if the Supreme Court finds in the president's favour, and she's brought the action, that, in principle, that does undermine the independence of the central bank. If Cook wins the case, then you can probably take $300 off gold and maybe $30 off silver. If it goes the other way, then it could spike. But I really do think that prices at this level are untenable, even though the supply-demand balance on an industrial basis, before you think about any investment activity, is going into a deficit. But it's not a huge one for the time being, but it will widen because of the way technology is changing. Spänd väntan på hur det går då med Trumps försök att avsätta Fed-guvernören Lisa Cook i januari. Men man skulle ju kunna argumentera att Feds oberoende är hotat ändå, oavsett hur det går i just den här domstolsprocessen. Trump vill ju tillsätta en egen Fed-chef. Han vill ju att den Fed-chefen frågar honom. Så jag tror i alla fall att förtroendet för den amerikanska centralbankens oberoende är på väg neråt. Det är tänkbart att utländska ägare av amerikanska statspapper är mindre sugna på den tillgången och att de istället faktiskt väljer guld. Så det skulle kunna tala för fortsatt köptryck för guld och silver framöver i nästa år. Ja, om man ska lyssna på det här så verkar det ju också som att det är geopolitik som är viktigare än någonsin. Att andra makrosignaler som inflation och jobbdata kanske inte spelar riktigt lika stor roll, i alla fall för ädelmetallerna just nu. Intressant med geopolitik, det blir nog en stor fråga även 2026. Vi tänkte vi ska prata lite om några mer ovanliga metaller också, eller en som heter tellur. Jag hade nämligen med mig Gervais Schack som är vd för ett amerikanskt bolag som heter Femen Plus. Han var här för ett år sedan. De gör solceller, de gör en film som används till solceller och till halvledare och satelliter bland annat. För sedan ett år så har aktien gått fullständigt strålande. Det beror på god efterfrågan som inte minst förklaras av allt mer aptit på el och energi. When you look at the market dynamics for us, in our specialty semiconductor segment, we have one of the main drivers related to renewable energy. The world needs more energy. Because of AI or? Because of AI, because of also industrialization, because of more needs. Then what we see is renewable energy is a big chunk of it. In the US, as an example, 70% of all the new energy coming on board is related to solar energy. And First Solar, which is one of our key customers, producing the solar panel with a different technology than the Chinese one with silicon. They're producing thin film technology. We're the sole provider in the US of the cadmium telluride, the zinc telluride, and soon we will be producing the cadmium selenide. Then different the semiconductor layers that provide the energy. Intressant tycker jag att AI-boomen på något sätt trumfar Trump-lägrets motstånd mot till exempel solenergi och hållbara energikällor. Vi behöver helt enkelt så mycket el för alla datacenter. Men tydligen behöver vi också väldigt mycket satelliter, ytterligare en koppling till geopolitiken. Så här lät det resonemanget. The satellite market has been booming and it will continue to explode over the next few years. The number of satellites currently in operation at VLEO, LEO, MEO, and GEO, approximately 12,000 satellites. What are those different orbits? Very low Earth orbit, VLEO. LEO is low Earth orbit, which is approximately less than 2,000 kilometers from planet Earth. Then you got MEO up to 15,000, and then you got GEO above 25,000 kilometers from planet Earth. And then you get your stock price. Just about that. Sorry. Yeah, the stock price has been following the performance of the business over the last few months. When we met last year, it was where we doubled or even more than double the stock price, but we also more than almost doubled the EBITDA as well. Then the business is growing.
The business is growing fast, both on space solar cells, both on renewable energy, and the reliance on one single customer is getting lower over time. Ja, råvaror då. De här produkterna han beskriver använder bland annat något som heter tellur, ett sällsynt silvervitt sprött grundämne som går att applicera på både halvledare och solceller. Där har prisutvecklingen också varit stigande. Well, if you compare with last year, they all went up a little bit, yes. And what is currently happening is China, they're exporting less of these minor metals. Now they're going through what they call export permit. You need to fill a form to get. Then for us, it's all about diversification. We've been over time diversifying our sourcing. We are buying the secondary material from Boliden, from Umicore, Rio Tinto, Glencore, and so on. Then the 5N plus, I would say, unique capability is being able to source these material as a degraded sources or byproducts for these companies, extracting it, bringing it to high level of purity, which is 5N, 99.999% of purity, and the plus means often we go above that, and then we're producing the products. Att priserna går upp beror bland annat på att Kina blivit mindre sugna på att exportera vissa av de här metallerna. Så där har vi geopolitiken igen som en drivkraft i råvaruvärlden. Och ett genomgående tema där med AI och efterfrågan på förnybar energi, någonting som ju också driver upp silverpriserna. Jätteintressant. Börjar tyvärr bli dags att runda av, tror jag. Men än återstår väl ytterligare ett avsnitt av EFN Råvaror nästa vecka. Vad ska det handla om då? Jag tänkte att det ska handla om vetemjöl och bönder. Vi ska bland annat prata med Lantmännens vd. Häng med oss då om en vecka och tack för att ni tittat nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Härgstrand.